Hej, Patrik Ingesson heter jag. Jag jobbar på Teamsport i Uppsala och är också ute på mycket skidtävlingar med en av Sveriges bästa skidklubbar, Piteå Elite. Då ni köper en skida i butik eller är en gamla skida så har ni ofta streck på skidan som markerar spannet. Spannet är det vi trampar ner för att få fästevallan att sitta i snön. På den här skidan ser ni tre streck här bak och tre streck här fram som var och ett markerar vart jag ska lägga olika typer av valla. På den här skidan så är det kallzon, nollzon och klisterzon. Och tvärtom bak då, kall, noll och klister. Det kan vara så att ni har två streck på er skida och då är det en kallzon och en klisterzon på den. Det kan ju vara så här också att strecken försvinner efter ett tag. Man håller på med rengöring och så på skidan så det nöts sakta men säkert bort. Det kan vara också så att man pendlar i vikt, går upp eller ner så att strecken inte riktigt stämmer riktigt mot den vikt ni har idag. Då kan ni ta med skidorna ner till närmsta Teamsportiga butik så hjälper de er att mäta ut spannet på nytt åter. Spänner jag fast skidan i så den ligger stadigt. Viktigt att man har bra grejer att jobba med. Nu ska jag sandpappra upp, rugga som vi kallar det för, fästzonen på den här skidan. Och då, i och med att vi ska lägga burkvalla, kallzon, yttersta sträcken, så tar jag sandpappret och så ruggar jag upp ytan. Och ni behöver inte vara rädda att förstöra skidan eller något sånt där när ni ruggar, utan det är bara mata på. Jag brukar köra lite tvärs över först och så sen brukar jag avsluta med att köra längst ned. Och varför gör man då det här? Jo, om man inte ruggar upp skidan, då kommer den ju vara precis så blank som den är på glidytorna fram och bak. Och fästvallan kommer inte att sitta kvar när ni åker. Nu har vi ruggat upp den där. Det jag tycker är viktigast med burkvallning är att vi lägger en grund och då använder man någon sorts grundvax för det. Jag lägger ut den på skidan på det jag har ruggat upp. Ungefär så där. Och sen tar jag vallajärnet och så värmer jag på för att den här ska bli lite mjukare och lättare att få ut till en jämn och fin yta. Sådär. Och sen avslutar jag med att ta vallaklossen och gnida ut det här så det blir riktigt jämnt. Sådär. Då är grunden klar. Då ska den få stå och kallna en stund. Ja, då har vår burkgrund kallnat och blivit lite hårdare. Jag lägger burkvalla på den här så lägger jag alltså hela vägen, alltså yttersta sträcken, tre lager. Sen kortar jag ner en bit och så lägger jag tre lager till. Ungefär så behöver man för att få fäste på en bra skida. Och det jag gör är att jag bara lägger ut. Sådär, tar vallaklossen och jämna till. Och ni behöver inte toknida med den utan vallan inomhus är allting mycket mjukare än vad det är ute, så det är lätt att lägga sådana där skapliga lager. Jag har lagt tre varv hela vägen. Då kortar jag ner en bit och så lägger jag tre lite kortare varv. Kanske kortar ner en 5-7 cm fram och bak ungefär. Så där skulle jag nöja mig. Det viktiga nu när man har vallat sin skida är att den får kallna och få samma temperatur ute som snön har. För gör man inte det då kommer det att frysa i is i det här och då får man ingen fäste. Först kan man hugga och sen får man ingen fäste. Så det viktiga att man har vallat sina skidor, har man fraktat dem i bilen till skidspåret eller någonting. Lägg ut dem eller man byter om och tar på sig vad man ska ha på sig. Sen ger man sig ut och testar skidorna. Och då tar man för vana, tycker jag, att man testar skidorna och åker en 500 meter till en kilometer kanske och känner efter, har jag verkligen fäste? Om man inte har fäste, då vill jag att ni lovar mig att ni lägger på mer. För man åker inte klassiskt med dåligt fäste. Det ska vi lära oss att inte göra. Så att ha med er den burk ni har lagt och sen tar ni med er en varmare burk.
Man kan ju ha missbedömt föret lite grann eller behöver gå på en lite mjukare valla för att få bättre bett. Så att ta med det och en vallakloss så kan ni lägga på mer när ni har testat om det är någonting som saknas.